Han får föra att den röder upp. Den förs till 285. I sen, i sen. Han är bara uppe. Nej, han är den för minst rökers. Annars ska jag små. Ja, jag droppar honom. Oh shit. Då är du nu. Ja, han målade av sig. Åh, han hade vänster med en. Han är helt enkelt inne i huset nu. Han var uppe och målade av sig. Nej, inte efter. Åh, shit man. Vad är det senaste? Han har pratat inne i huset nu. Jag vill bara känna. Nej, vi kan inte göra sen. Nej, men det. Han är så uppe, eller inte? Jag kan inte vara uppe. Jag var nattlare att komma ner, så han har inte varit i kärken blåa. Jo, men pratar han om nu. Han kan inte vara bara uppe. Bil där. Och rinkar bara boen. Ja. Billy. Han bara bo bil bara helt. Sko það þýðir að ef að sko jú, strákar. Við erum bara að kaupa inn bá bækur. Okay. Mímir þegið, við erum að fara að vinna leik. Okay. Það þýðir ef þegar hringurinn byrjar að minnka alveg, þá miðjan sko þarna og hann dauður. Við þurfum ekki að gera neitt í rauninni. Men han är bara patient. Okej. Okay. Jag held han sig in i hörbjörn som är bättre av mig än. Jag fattar det. Jag ska gynna bara till, till henne. Playing porn har packat den. What? Hallå? Hallå? Hur är det? Hur är det? Det var Valkyr. Ja, hur är det? Nästan. Nej, Blasher! Blasher. Nu blir jag känd. Men han kan inte täcka henne innan. Och Helgi! Ja, vi vill nog dra KC, det här som heter KC i hården. Det var ju... Agere. Jag glömde Patreonen minu. Get det backade inte och kickade in i gluckan. Ja, það var risky. Já, en það mjög risky. Ég skal, verðst þú bara hérna. Við þið, ringur, já, ringur er mingaði. Ó, shit, hvað er, hann hoppa. Nei, skjöldan. Yes! Já, þú var spekt. Já, þú var riktig sem, yes, sko.